God morgon, hej på allihopa. Och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min sidokanal. Manfred Andersson heter jag och jag är på Tubecom i Linköping. Vi ska hänga här idag, vi ska hänga med fans, vi ska hänga med varandra. Det ska bli underbart, nu kör vi. Det är någon sorts cirkusskola här mitt i som alla. Vi kan jonglera och man kan köra såna där. Man kan åka såna här. Jag kanske inte har berättat det här för er, men jag gick i cirkusskola i typ såhär två år tror jag. För ett tag sedan, det kan ha varit 2012 eller 2013 tror jag. Så gick jag i cirkusskola och då lärde jag sånt här, exakt det här. Så det här känns lite så här hemma för mig. Nu ska vi snart gå upp på scenen. Och så ska vi säga hej hej. Och sen ska vi... Nej, du är ganska jättefint faktiskt. Men vad fan! Nu tänkte vi gå ut och ha lite spontan fan. Vilka är det vi ska ha? Du och du. Vi ska tänka ut och ha lite fanträff ute på golvet nu. Så att häng med! Jag fick den här vanfjäll. Ja. För jag har tjatat till mig att jag ska få den och inte du. Okej, visa då! Kom igen! Oh my... Vem har gjort den här? Känner jag igen namnet? Ritande ungen. Det är ritande ungen! Oh my fucking god, det här ska ramas in på mitt kontor. Ska du ha den på ditt kontor? Ja, ja det är klart du ska. Okej, så nu har vi haft 50. Jag har inte varit med i din bloggen. Alltså, du vill ha uppmärksamhet. Jag vill ha uppmärksamhet också. Jocke och jag, filma oss, hej! Länk till våra kanaler längst upp i beskrivningen. Ja, min, alla länkar. Nu har vi haft 50, jag flyttar på golvet. Vänta, hänger du med mig i din blogg? Ni gjorde de exakt samma sak. Youtubers tar ju bara uppmärksamhet hela tiden. Det finns ingen så här liksom. Okej, i alla fall. Vi har haft fanträff nu. Det gick jättebra. Vi var tvungna att avbryta för att Bea och Felicia skulle iväg på andra grejer precis nu. Vilket är jättetråkigt. Och jag ska iväg om en halvtimme på... Vad fan är det jag ska göra? Jag ska ut och filma med dem på golvet. Så det ska bli askul. Och ja, så jag är tvungna att avbryta. Men vi ska ut om en stund igen tänkte vi. Och det känns det. Jag säger det lite för ofta i de här vloggarna, det kommer bli asbra. Men det är asbra i alla fall. Och ja, det var typ det jag tänkte säga nu. Nu ska jag ha chips. What are you doing? Två minuter har inte hänt någonting. Vad fan händer här? Nej men Louisa, inte hålla på, inte nu på kamera. Alltså, det är barn som tittar på det här, Louisa. Du är alltid så jävla fejk. Ta med det där tycker jag. Man fest, ska vi köra burken? Menar du, är det slå så? Alltså det måste bli en skillnad. Ja, oh, det är bra. Ja, oh, bra grabbar. Oh. Det här är typ det grabbigaste jag någonsin har gjort. Du. Där. Det finns ingen smärta i mig. Ja, min drönare. Okej, så vi satt och åt. Och sen plötsligt så kommer Herman som är fotograf. Och bara, hallå, eran fanträff börjar om typ några minuter. Ja, och Herman bara, alltså fotograf. Så vi måste typ springa nu, Bea. Jag vet inte vilken meeting vi ska till. Jag vet inte varför vi kommer ensam. Vad fan var vi på väg? Ska du inte äldre mig? På lite på nytt nu. Någon funktionär. Våra fanträff har börjat nu. Alltså för typ två minuter sedan. Hallå! Okej. Jag hittar. Nu kör vi. Wow. Tänk om jag har saker mellan tänderna och nu ser inte vad. Jag har jättemycket saker mellan tänderna. Du måste... Oh,
Fanträffen är slut, gick jättebra. Det var typ en av de bästa fanträffarna vi någonsin haft. Och nu ska jag, pojken drömmer och Daniel upp på scenen och ha en Q&A på stora scenen. Det ska bli avskrivet också. Jag är andfådd, jag har sprungit. Det är lite stressigt, men det är kul. Nu kör vi. Vi kan väl börja liksom, eftersom alla inte vet vad det är bland annat. Jag har tittat på andra YouTubers. Va? Vilka andra YouTubers? Va? Mm. Nu är det dags att gå ut och vinka hej. Och självklart så dog kameran precis när vi skulle gå upp på scenen och vinka till er. Men jag tänkte i alla fall komma in här dagen efter lite snabbt och bara säga hej då till vloggen. Och jag hoppas att ni gillade vloggen. Ifall ni tyckte det var bra så får ni jättegärna trycka på tummen upp såklart. Så får jag se att ni gillar den också. Vi är fortfarande ute på turnén, vi kommer till 4 ställen till. Ifall ni vill veta mer om det så finns det en länk i beskrivningen. Kolla in där ifall ni vill. Så ses vi nästa gång jag laddar upp någonting. Puss och kram.